Nya bilderna på Alice Stenlöf och flickvännen Amani. Alice Stenlöf och flickvännen Amani Smith har varit ett par i några månader. Nu delar Alice med sig av en kärleksfull video. Det var i våras som Alice Stenlöf, 27, avslöjade att hon blivit kär i en tjej. Tjejen i fråga visade sig senare vara Jen och nattklubbsprofilen Amani Smith, 23. Det är den första tjejen jag har varit attraherad av på det sättet, sa Alice i podcasten Vad fan hände? När hon avslöjade relationen. Startskottet för att relationen skedde under en festkväll i Göteborg, där de bägge var och festade på nattklubben Lounge S. Sen den kvällen på Lounge S, så har vi suttit ihop. Vi har inte slutat hänga med varandra. Vi har umgåtts och lärt känna varandra. Jag har verkligen insett att jag tycker så mycket om henne. Och det är så underbart och läskigt och sjukt, berättade Alice i sin podd. Alice Stenlöfs sommar med Amani Smith. Sedan dess har Alice och Amani njutit av sommaren tillsammans. De har bland annat firat Alice födelsedag tillsammans med en campingsemester och dansat loss på festivalen Lollapalooza. Vill alltid vara nykär och gå på festival, skrev Alice då. De har även varit på roadtrip till Göteborg, och det verkar som att de besökt fler festivaler tillsammans. Nu kan Alice nämligen visa upp nya bilder på henne och flickvännen Amani. Det är i en video på TikTok som paret står och dansar och kramas. Låten som Alice har valt till videon är Rihannas låt I'm In Love, I'm Obsessed. Följarnas starka reaktioner. I kommentarsfältet är följarna nu lyriska över att Alice verkar vara så kär och lycklig. Kärlek är det finaste vi har, skriver en person. Detta är det gulligaste jag sett, skriver en annan. Så kul att se dig lycklig, skriver en tredje.